Vad är det som gör en människa till en människa? Till en del av denna värld? Vad lämnas kvar när döden svept fram? Och vad faller i glömska? Med enastående vackra ord lyckas Kjell Estmark skildra både det stora hos mänskligheten och det djupt personliga i den enskilda människan. Viljan, eller oviljan, att lämna en bit av sig själv till de nästa för att leva vidare genom dem. Planterandet av frön som gror till revolutioner. Efterlämnad konst i sten, på tavelduk eller i ord. Återlivar en fantastisk gestaltning av tankar och önskningar från de som skrivits in i historieböckerna. Och de som är ihågkomna av bara några få. Det är ett underbart sista kapitel i en trilogi som blåser liv i de döda och ger dem en sista röst.